Priset för årets prestation 2012 tilldelas Louise Hansson. Men det är jättekul och man får tacka alla som har röstat liksom. Det betyder mycket att folk följer en och stöttar en. Man lägger ner mycket tid på det, så det är jättekul. Jag stod och filmade dig när det var dags och du satt och väntade. Vad var det för tankar som snurrade i ditt huvud? Nej, men man är förstås förväntansfull. Många duktiga idrottare, så man kan absolut inte vara säker att jag skulle vinna det. Trodde jag nog inte. Är man 16 år och redan i VM-finaler bland världens bästa simmare, så är det oerhört välförtjänt tycker jag. HD-galan, Nordvästskånes stora hyllningskväll till alla duktiga idrottare. Mat förstås, och mingel och uppträdanden innan själva prisutdelningen. Men ingen Arne Hegerfors, han tvingades lämna återbud av hälsoskäl. Första priset som skulle delas ut var till årets kvinnliga junior. Årets kvinnliga junior 2012 är Louise Hansson. Säg så här, försvarat JEM-guld, SM-drottning med 5 guldmedaljer, final i kortbane-VM. Ingen kunde rå på Louise Hanssons 2012. Hur var det att vara där på ett seniormästerskap? Nej, men det var jättekul. Det var nervöst, det var större än vanligt liksom. Men det är kul att se duktiga simmare, man känner igen sin TV och så. Att kunna vara med och simma finaler, det är ju jätteroligt. Och du kommer förmodligen, om det fortsätter så här, kommer du definitivt att vara med själv i TV som många kommer att titta på. Hur känner du inför det? Men det är kul. Jag vill simma så det ska bli kul. Louise Hansson var först upp på scenen och sist. Läsarna gav henne årets prestation. Det var rätt kul va? Ja, det är jättekul. Det är kul att gå på såna här galor då. Jag kan tänka att göra det fler gånger. Ja, absolut.